Wobbling, do I have to move the right door? That frame is also wobbling. Bara bra själv. Ja, tack. Ja. Så du har börjat med cykel igen, eller? Jo, ja. Jag jobbar i sovrummet. Ja, precis. Så det är lite där. Perfekt. Ja. Så det är några dagar. Ja. Då kommer jag. Kommer, det får plats. Det finns plats. Ja. Ja. Det var trevligt. Ja. Ja. Jag tänkte att jag ska komma bort och hälsa på dig där. På Scandic. Ja. Ja, precis. Ja. Jag kommer dit och bada. Jo. Det är spavdelningen där. Ja. Den helgen jag jobbar på morgon. Ja. Du är välkommen. Okej, okay. Ja, det är perfekt. Ja.
Vi ska fira på. Ja. Ja, precis. Jajamän. Det är jag som ska här. Ja, det var det. Okej, vi ses. Lars, ha det bra. Tack, hej. I think.